överraskande snabb från start den här gången också. Hon var seg från början förra gången men tog ledningen efter 500 meter galopp. Däremot in i första kurvan för Speedy Sugar Canes värsta motståndare, nio Mr. Delvin Boy. Ja, det var en något överraskande inledning för mig att Speedy Sugar Cane kunde öppna så fort, Uno. Ja, det verkade som de andra satt och tittade på Speedy Sugar Cane och nästan väntade att hon skulle få spetsen. Nu är det väl Jim Frick som kör fram med Super Goy och lägger sig utanpå. Första 500 meter är inte bättre än en 17,5 och det är alltså fem Super Goy med vit kusk som har glidit fram snett utvändigt om ledaren i andra spår. I ryggen på ledaren hittar vi nummer ett Diamonds All Over, läckert namn. Denna femårig hingst körs av Torbjörn Jansson. Som andra häst i andra spår, nummer två Blue Bahia med, nummer tre Fingal Sonett med vitkläder Robert Berg. Jag ska säga att Blue Bahia, hon sitter som tredje häst på innerspår. Det är attack i spåren, det är Leif Vitasp som ger sig iväg med nummer åtta Always a Crown. Då gled Robert Berg också ut med tre Fingal Sonett och förbättrar sin position. Samtidigt passerar nummer 6 Billy Sugarcane första varv på mycket måttliga 1.20,7. Inget tempo alls, Uno. Nej, Fingalsonett är nog intressant här. Han kom ju loss väldigt sent i försöket till den här Mälardalskuppen. Och han är inte i fatt helt enkelt Billy Sugarcane. Men nu har han fått en bättre resa och ligger utanpå och kan bestämma tempot lite grann. 8 Always a Crown med blå och vite vitas pengar i tredje spår, har då i sin rygg med sig nummer 4 Symphony Broline. När ska han visa hela sitt register? I sulken där Stig och Johansson bakom 4 Symphony Broline i tredje spår också. Nummer 9 Mr. Delvin Boy som är med. Men ledaren, det sexåriga stoet Speedy Sugarcane och hennes tränare Ralf Karlstedt ser jättefina ut nu när de är på väg in i sista kurvan. Utvändigt om ledaren, alltså tre fingrar, alltså ett i ryggen på ledaren, letar ett Diamonds All Over lucka. I tredje spår sitter 8 Always a Crown. Det här är fortfarande en öppen historia. Ja, väldigt öppen. Får se vad fingrar alltså ett kan utan på ledaren där, om man lyckas komma åt Speedy Sugarcane. Steve Johansson har också köra med 4 Symphony Broline som nu spelar ut sin speed när upploppsklockan ringer. Här kommer de med 6 Speedy Sugarcane i ledningen. Ser fortfarande kanonfin ut där framme. Ut i banan försöker flera hästar, men så rycker Karlstedt loss med Speedy Sugarcane som på lätta fötter försvinner från fältet. Och det andra raka för den är Ralf Karlstedt. Och det är en lycklig man som loket tar emot så småningom i vinnarskeken. Och Jägersro 1996. Och hon galopperar från start. Vad heter besvär innan nu? Och nu vräker hon sig galopp. Ja, hon var väldigt marig här i före starten och nu ser vi resultatet. Lasse Lindberg går till spets med Octavia Star. Det har också varit galopp för nummer 4 That's Magic och för nummer 5 Shiva Hammering som var en av de mera betrodda. Galopp in i första kurvan också för 10 Regina Hammering och för 7 Free Miracle. Mycket rörig inledning på detta lopp där också nummer 1 Västerbo Tiara gör bort sig i första kurvan och nummer 6 Octavia Staro. Andrahandsfavoriten har tagit hand om ledningen. Var bombsäker från start och sitter i fronten upp mot första 500 meterna med 3 Olympia Brodda i ryggen. Man passerar första halvar på 1.18,5. Attack från kön då från 12 Jasmine Kane. Octavia Staro var ju här på Solvalla och startgaloperade i februari och tappade 50 meter och var ändå nära att slå Arvels Tenant som ju har galopperat här. Så att det här är en ganska bra mer. Octavia Staro var med i svensk uppföljningslöpning hon också förra året. Har hunnit med 2 starter i år. Tränas uppe på Bergsåker av Svante Båt. Körs alltså av blå och vit kusk Lars Lindberg. Nummer 6 Octavia Staro som nu har nummer 12 Jasmine Kane utvändigt. Och vi vet att i ryggen på ledaren sitter 3 Olympia Brodda och Erik Berglund. Man passerar första varvet på 1.20,7 vilket inte är tufft även om banan håller på att bli lite småseg. Ja, den här Jasmine Kane gick faktiskt 1.14 sista 500 senast och var väldigt bra då. Och få se om hon klarar av att gå i den här positionen och ändå klara av Octavia Stad. Som andra häst i andra spår så berättar jag att där sitter nummer 8 Syrena Spin, en riktig rysare som körs av Örjan Kihlström. Som trea på innerspår nummer 9 Ann Magic med Färjestads Mikael Andersson. Där utvändigt också återkommande 7 Free Miracle Jan Andersson i högerkanten på bild. Den fuxiga nummer 11 Angel of Tomali.
600 meter återstår, mindre än 600 meter, och det är alltså nummer 12, Jasmine Kane, som har lagt tuff press på ledande 6, Octavia Staro. 8, Syrena Spin ger upp totalt fram på innerspår, och istället Färjestads 9, Ann Magic, ryggledaren fortfarande, alltså 3 Olympia Brodda, galopp för 8, Syrena Spin. Nu ska det avgöras. Jag tycker att ledaren ser en aning seg ut just nu. Ja, men den utanpå travar inte så över sig kurvan. Får se vad som händer. De är på väg in mot upploppet. Bara upploppet återstår. Här kommer de då med 12 Jasmine Kane. Ola Samuelsson med lite grepp. 3 Olympia Brodda gör det bra bakom, men det är ju chanslös. Så också 6 Octavia Staro som har gett upp. Vi har en överlägsen vinnare utav BFM avdelning 2, Cochinells lopp. Nummer 12, Jasmine Kane. Där sitter Ola Samuelsson i sulken. Och det är knappt sådan är den här hästen. 6 Tarzan Fix, där sitter den från USA. Hemkomne Thomas Andersson i sulken, intressant kille. Tarzan Fix som har orsakat en omstart. Det har också nummer 1 Pasquinell och 12 Sandys Fighter. Tycker att det luktar överraskning här. Orutinerade hästar, lågklassigt, vidöppet och sprinterlopp. Ja, och 3 omstarter. Och dessutom ett väder som börjar likna pest egentligen. Får se vad som händer här i det loppet. Det kan bli en riktig skräll här. De är iväg. Nummer 1 Pasquinell som har orsakat en omstart, prickade starten perfekt ut i banan. Kommer dundrande då, favoriten 6 Tarzan Fix. Galopp från start noterar vi för 7 Denise. Galopp också där för 5 Balalaika Bank. Så galopperar då 6 Tarzan Fix på väg in i första kurvan. Det gick väl lite för fort för honom. Och så fick då nummer 1 Pasquinell ganska enkel ledningen. Fångar då upp nummer 3 Ritzy Ås utvändigt. Där bakom sitter också nummer 8, Again and Again, i ryggen på ledaren. Ja, en något rörig inledning även på detta lopp där favoriten är borta. Ja, Ritzios gör ju comeback nu efter 8 månaders vila. Jag vet inte riktigt vad det har varit för fel på henne. Men var ju en ganska duktig mer när hon var igång och tävlade. Första varvet, första 500 meter efter en 20,9. Bara varvet kvar då. Utvändigt av ledarna, alltså 3 Ritzio som numera tränas och körs av Per Lennartsson. I kloss i ryggen på 3 Ritzios sticker 10 Brad's Lightning fram nosen. Där invändigt också nummer 14 Junior Phoenix med Bollnäs Jan-Olof Åberg i sulken. 14 Junior Phoenix som utvändigt har 9 Big Bingo, skåning som körs av dansken Bo Svenningsen. De är ute på den sista långsidan och ledande 1 Pasquinell passerar första varv på 1.19,4. Ni vet att ledaren har 3 Ritzios utvändigt. Ryggen på ledaren 8, Again and Again. Där finns också 10 Brad's Lightning. Ja, vem vinner du nu? Ja, jag är hårt inne på nummer 10 Brad's Lightning. Därför att Pasquinell var ganska trög senast på upploppet. Men kanske är bättre idag. Utvändigt om ledaren kan jag lova att 3 Ritzios inte har gett upp. Jag tyckte att Per Lennartsson såg samma biten ut när de passerade kameran. Pasquinell nummer 1 försöker rycka undan där framme. Det är bara de två det handlar om just nu när upploppsklockan ringer. Här kommer de med 3 Ritzios med lite grepp. Per Lennartsson har fått huvudhals för 10 Brad's Lightning försöker ut i banan. Men 3 Ritzios gör sin första start på 8 månader. Och den 4 år gammal det här stået, den kommer Per Lennartsson att få stor glädje av. Nummer 3 Ritzio som bekvämt vinner den tredje avdelningen. Riksfemman, kommer du ihåg? Det var en knallhård trehästars duell där. Ja, det var härligt. Ja. 2140 meter. Den gången han. Nej, det var så nära. Det var så nära för King Europa så det var inte klokt. Men han stiger och lyckades hålla honom i trav. Galopp däremot för årsdebuterande 10 Galant Brick som gör bort sig rejält, och galopp för 5 Harley Davidson. Definitiv galopp för 2 King Europa som inte var i balans. Tappade någon längd första biten och är nu så korkad i första kurvan att han har tappat för mycket för att få med detta att göra, vill jag påstå. Jaha, intressant öppning på detta där nummer 1 Oden Mick har tagit hand om ledningen. Jättefin häst, var kriteriefinalist förra året, körs nu för första gången tror jag, Jim Frick. Nummer 1 Oden Mick som har passerat första 500 meterna på snabba 1.16,0. Han har i sin rygg nummer 9 Winkler SCR med rödklädde Sundberg. Och så då fram snett utvändigt om ledaren, årsdebuterande 8 Catwalk Ole Go. Catwalk, också en kriteriefinalist förra året och alla dagar i veckan en härlig häst. Ja, Oden Mick var ju bara ett par till längder efter Remington Kramer, den vann kriteriet. Det var ju före Kramerboy. Så att Oden Mick är ju en riktigt bra 4-åring.
galopp igen i kön för Tio Galant Prick, men han var redan borta då. Gör då hästarna på väg upp mot första varvet med ett Oden Mick i ledningen tillsammans med åtta Catwalk. Varvet passeras på ganska tuffa 1.17,5. Ryggen på ledaren där vet vi att nummer 9 Winkler SCR sitter, och som andra häst i andra spår då nummer 4 Leather Jacket, hästen som blev diskvalificerad för trängning sist på Solvalla. Som trea i andra spår där sitter nummer 3 Bex Pride. Så ser jag att Stig och Johansson absolut inte har gett upp med två King Europa-favoriten som är i högerkant på bild och i underavancemang. Ja, men det här måste bli för mäktigt för honom. Han kanske möjligen kan komma in på pengar, men inte mera. Ett Oden Mick där framme tillsammans med åtta Catwalk i ryggen på de tassar 9 Winkler SCR. Däremot tycker jag att 4 Leather Jacket håller på att få vissa bekymmer. 3 Bex Pride är med som femma. Fram invändigt åks nummer 5 Harley Davidson i högerkanten på bild. Favoriten 2 King Europa, men han är slagen. De är in i sista kurvan, 400 meters spålen passeras, nu ska det avgöras. Det handlar om 2 kanonfina fyraåringar där framme. Mitt i sista kurvan, 350 meter eller 300 meter återstår. Bara upploppet kvar, upploppsklockan ringer där. Då galopperar 3 Bex Pride. Här kommer de då med ett Oden Mick i ledningen. 8 Catwalk har inte gett upp utvändigt. De kämpar sida vid sida, men jag tycker att det är Oden Mick som har kontroll. Så är det kanske nummer 8 Catwalk i alla fall sista biten. Han orkar inte. Det är ett Oden Mick som vinner loppet då. Den här resten får garanterat en fin säsong. Det kan bli intressant att höra vad Jim Frick säger om det där. Från innerspår bakom häst var han ju helt utlämnad åt vad nummer 1 Speedy Bowler hittar på. Det här handlar om V5 avdelning 5, dagens dubbel avdelning 2. Och de är iväg. Starten har gått 5 Mr. Ragge galopperar, kort galopp också för 7 Siggy Star. Det är 4 Arnie the Frog med snitsaren Daniel Olsson som tar hand om ledningen för 1 Speedy Bowler. Och där är Hooking illa ute nu som trea på innerspår. Galopp vid ingången till kurvan för 10 Sir Tilly. Ja, 8 Hooking som trea på innerspår. Bakom nummer 1 Speedy Bowler. Där sitter han, har utvändigt nummer 6 Bold Cross, en outsider. Snabbt fram i ryggen på Bingolotto-hästen också nummer 12 Quito Proline. Man är på väg upp mot första 500 meterna med 4 Arnie the Frog i ledningen. Arnie the Frog som passerar halvar på 1.19,9. Attack då direkt från 2.5 Hornline. Där sitter gotlänningen Jan-Åke Hoas. Han drar med sig ryggen från tilläggstartande 14 Galant Lou. Som kommer tuffande snart till högerkant och kommer att landa utvändigt om ledaren. Och Bingolotto hästen Uno är placerad som trea på innerspår och därifrån måste han ha mycket tur. Ja, han ska ha tur om han kommer utifrån det tredje spår. Ibland går det ju, men oftast inte. Och det hänger ihop med att nummer 1 Speedy Bowler inte klarade av att ta spetsen, vilket försämrade Bingolotto hästens position. I snöstorm kommer 4 Arnie the Frog upp mot varvning, passerar varvet där på måttligen 20,3. 14 Galant Lohr alltså hamnat snett utvändigt om ledaren. Ryggledaren är ett Speedy Bowler. Andra par utvändigt. 2.5 Hornlines med sin rygg har 6 Bold Cross. Och så Bingolotto hästen då. 8 Hooking. Tufft. Instängt placerad bakom hästar. Och där är han ju totalt utlämnad åt vad konkurrenterna hittar på. Ja, nu ska han ha riktigt tur för nu är det inte så mycket kvar av loppet. Men får se vad som händer där framme då. Galant Lohr pressar på. Ut på sista långsidan avväpnar 14 Galant Lohr hur enkelt som helst ledande 4 Arnie the Frog. Samtidigt ger nummer 1 Speedy Bowler upp redan där. 8 Hooking i högerkanten på bilden. Ni ser ju själva att han har problem bakom trötta hästar och är kvar på innerspår. In i sista kurvan så har Karl-Erik Lindblom som överlägset leder allsvenska körsvenskligan ryckt loss med 14 Galant Lohr. Ut i banan försöker jätterysaren 6 Bolt Cross, på gång kanske också 13 Almack. Men 14 Galant Lohr, Uno, han har ju lämnat fältet. Ja, han måste tröttna rejält om han inte ska vinna det här. Jag tycker han går mot en klar seger. Upploppsklockan har ringt, här kommer 14 Galant Lohr. Karl-Erik Lindblom är en mästare att hålla igång hästar. Jag letar efter Bingolotterna, Bingolotto-hästarna kommer ute till vänster men har ju alldeles för långt fram. Det här är klart, kort för mål har Galant Lohr krossat konkurrenterna.